Hej allesammans, mitt namn är Isak Udén och hjärtligt välkomna tillbaka till ännu en ny video här på kanalen. Och i dagens video har det blivit dags att påbörja ett nytt projekt här i min privata park. Jag har ju en helt egen skoterpark som jag byggt helt själv. Och som ni vet, för ett tag sedan så gick min studsmatta sönder och sen gick den ännu mer sönder när vi kastade ner en stor rundboll på den. Så, tanken nu, det projekt vi ska påbörja, det är att vi ska fixa en ny studsmatta här i hallen. Och den kommer vara här uppe där jag sitter nu. Så jag har köpt en ny studsmatta som jag ska försöka få in här emellan helt enkelt. Så det projektet är vi ska påbörja nu. Och just nu ser det ut så här. Nu kör vi igång och fixar en ny studsmatta här i Vikbolandets skoterhall. Nu kör vi. Okej, nu gjorde vi en riktigt, riktigt rolig upptäckt här. Det är nämligen så att studsmattan är precis lika bred som från kanten där till kanten där. Så det här kommer bli helt perfekt. Nu ska jag bara fundera ut hur allt ska bli. Ja, det här kommer bli hur bra som helst. Yes, nu är det en ny dag här och det har hänt en del sen sist. Jag har varit och köpt massa byggmaterial här och sen har jag också fått massa byggmaterial. Jag hade världens tur, så jag har fått massa byggmaterial av min låtsasmorfar då. Så riktigt, riktigt tacksam för det. Så nu har vi allt material vi kommer behöva för den här ombyggnationen. Och jag har också gjort det jobbigaste. Som ni kan se där uppe så sitter det nu med några tjocka brädor över där. Så det jag har gjort nu är att jag har satt upp själva grunden till hela ramen som studsmattan ska ligga på. Och sen har jag mätt in det så att det är helt rakt. Så det som är kvar nu i stort sett, det är att sätta reglar emellan. Vi ska bygga klart själva ramen som den här ställningen till studsmattan ska vila på. För nu har jag fått upp själva ställningen här, bara som en mall, så jag ska veta vart jag ska sätta alla reglar sen. Så det är vad vi ska göra nu, mäta in ramen till studsmattan, sätta reglar. Och sen ska vi lägga golv, bygga väggar och bygga en ramp också. Men vi får se hur lång tid det här tar. Klockan är typ 8 nu på morgonen. Så jag ska försöka göra så mycket som möjligt idag. Här har vi mina byggkompisar som tittar in. Quack, quack. Nu har vi kommit en bra bit på väg. Som ni kunde se på montaget nu så är hela stommen för golvet klart. Så nu ska vi börja lägga golvet. Och det här är ett stort steg, för när vi har fått på golvet så kan vi i stort sett sätta ihop studsmattan och sen börja hoppa. Så det kommer bli riktigt spännande att se hur det blir nu. Jag är riktigt nöjd med allt jobb vi har gjort hittills. Och det blir så sjukt bra och vi får verkligen som en helt ny del här. Det blir värsta aktivitetshallen. Så riktigt, riktigt kul att få det här klart. Nu ska vi fortsätta att jobba. Vi måste bli klara så fort som möjligt.
Nu har det blivit dags att sätta ihop studsmattan. Så ja, nu kör vi. Kör! Här kommer han! Åh! Oh! Va?